Mm. Ja, det är väl lite regnbåge kvar. Det var 2. Ja. Det var 2. Ja, vi tar på sidan. Jo, han gjorde det då. Vad gjorde de med människan kom in? Nej. Det är mat. Tror du? Ja. Isbjörnarna, de ser ju människor som mat. För de andra tänker att det inte var det där. Ja, precis. Nej, men de har ju ingen rädsla för människor. Det var jättebra.